spåra stilar tillbaka i tiden har blivit en passion och en glädje för mig. Men jag är lite förvånad över att begreppet används så lite. Design däremot är väldigt omhuldat, men det kommer ju mer från modern tid under 1800- och 1900-tal. Det intressanta tycker jag är att gå mycket längre tillbaka. Det kan ju också bero på en nedvärdering av historia överhuvudtaget. Ibland märker jag att människor ryggar tillbaka för stilhistoria, och det där kan inte jag någonting om, att det är ingenting för mig. Men då säger jag att det är absolut inget svårbegripligt och närsynt schema över ornament eller möbeldetaljer eller en mallig name dropping med formgivarnamn och designers. Stilhistoria är helt enkelt hur det har sett ut och hur det ser ut runt omkring oss. Hur vi bygger och inreder, hur vi formar, skapar och använder våra föremål säger så mycket om oss människor. Hur vi med ny teknik och nya material ständigt söker försköna och förbättra tillvaron. Från palats till småprylar. En del påstår att stilhistoria bara var för rika. Och de hade naturligtvis kunnat anlita de allra bästa konstnärerna och hantverkarna. Men deras kunskap spreds i samhället. Men vi vill ju också likna varandra. Så varje tids människor har någonting gemensamt i sättet att vara och uttrycka sig. Allt detta kan vi beskriva och förstå med hjälp av stilarna. Och i närtid ser vi också trender och modeväxlingar. Jag spanar till exempel alltid in tidens stil när jag ser filmer och tv-serier. Att ha antikaffär var bland det roligaste jag har gjort. Och då måste man ju kunna lite om stilar också. Resultatet blev 3 böcker. Den första var en uppslagsbok över 1900-talets formgivning, och den kom redan 2005. Men den blir mer aktuell ju längre tiden går och ju längre bort 1900-talet kommer. Det som fick mig att spana in IKEA var att jag tyckte att det fanns mycket fördomar och förutfattande meningar om företaget, så jag ville helt enkelt ta reda på mer. Vi kan ju googla fram fakta om nästan allting, men det är inte lika lätt att googla fram sammanhang och de långa linjerna. Därför skrev jag boken Alla tiders stil, en turboresa i stilhistorien från Mesopotamien till postmodernismen. Med mina videor vill jag alltså förmedla hur spännande det är med stilhistoria. Det är ett spännande detektivarbete, och det gör att vi bättre kan förstå oss själva och andra, både då och nu.